Nu ska vi se om han kommer. Jag håller på och övar på att komma på min busvissling. Just nu ligger han inne och sover. Och jag står bakom hönsgården. Han ligger ju inne i sovalkoven så han kanske inte hör så långt. Hönorna hör mig i alla fall. Jodå, nu kommer han där borta. Jag vet inte om det syns. Här kommer man! Hej, vad du är duktig! Va? Vilken duktig kille! Ja, väckte jag dig nu? Ja, du är jättebra.